ska göra en halv video. Och alltså jag typ sitter i ett skräpsamtal, men jag typ stängt av högtalaren så de kan höra mig. Men ja, jag bara kläder på mig och ni kommer få se en look of the day. Alltså, awesome. Efter, men vi köpte så här på Ellos hårt, för jag behövde det verkligen för mina höll på att ta slut. Ta slut, ja, ni fattar. Så vi köpte 3 par, så det var riktigt nice köp. Och de är skitbilliga liksom, så det är lugnt. Men vilka börjar vi med? Alltså mamma plockade dem åt mig. Och mamma trodde att jag inte alls skulle gilla dem, men jag är galet förälskad. Och det är inte bra, för man kan inte vara ihop med 3 stycken. Nej, man får inte svika någon. Men då köpte jag, eller mamma köpte dessa. De är så här, ja, de är där typ som byxor. Jag kan visa hur de ser ut på. Jag har en kjol liksom, så det är lugnt. Liksom. No worries, not a thing. Ja, så. Nu har jag den på mig. Så, men de ser ut så här. Liksom. Så. Sen så ser det på fickorna. Så ser det ut så liksom. Så har en liten fin rosett på båda sidorna. Och det tycker jag är så himla gulligt. Och sen så. På baksidan ser de ut så. Jag tycker de är jättegulliga. Och jättesköna tycker jag. Men jag vet inte vad de kostade, för jag har inte lappar med mig om man säger så. Så jag har ingen aning hur mycket de kostade. Så det är lite tråkigt. Men ja, sen så köpte vi, eller mamma köpte. Vänta, ska bara stänga den. Jo, men de har en sån här knapp också som man. Sen är en klippknapp. En sån. En sån dragkedja antagligen. Japp. En gylf heter det. Ha, se där. Ja, men. Så syns inte. Sen så köpte vi dessa. De har jättegulliga fickor liksom så. Och sen så kan man. Ja, det är ingen ficka liksom. Det ser ut så med en knapp. Och så ser de ut. Sen så där bak ser de ut så. Och sen så är det så fickor där. Och de tycker jag är jättefina. Så nu ska jag visa hur de ser ut på. Snart på. Alltså ni ser ju ändå inte att jag byter om, så det är som inte bara riktigt så. No worries. Och det vet jag inte alls hur mycket de kostar heller. Heller. Alltså jag, det är ett jättestört att jag härmar mig. Bara heller, heller. Jag fattar. Men så ser de ut. Jag tycker de är skitsöta. Så ser de ut. Och ja, de är jättefina tycker jag. Så ser de ut så där bak då liksom. Och de är ändå en bra längd liksom. Om man säger så. De. Oj, jag har bara 4 minuter. Shit. Men sen så köpte vi också dessa som är mina absolut favoriter. Och så har de så här coolt mönster och så. Och sen så där de så här ängel och ser ut så. Och så ser det bak sen ut så liksom. Så ska jag sätta på dem. Och det går snabbt. No worries. Okej, 4 minuter. Oj, jag satte på dem flera hål. Jag satte på så bakdelen var fram och det var inte bra. Icke bra! Så! Aj! Papperssaken var där. Ja, ni fattar. Oj, nu var de helt missbildade. Hur ska jag inte sitta? De tänkte att jag fattat den. Ja. Men alltså, de ska i alla fall sitta på något vis. Inte har jag fattat hur. Men så ser de ut i alla fall. Så, ja. Alltså jag vet inte hur jag ska göra liksom med den här. För de kan ju inte riktigt sitta ner. Jo, det är det man kan ha dem till. Kolla här vad smart. Kolla här. Fy vad smart modell. Man kan både ha dem så här. Så här pösig modell. Snyggt. Hur zoomar man ut igen? Oj, jag zoomar in, förlåt. Så. Så den där. Testar vi ju. För jag tror faktiskt att det skulle bli snyggt. Och vika in dem. Så. Okej.
kanske. Vi får se vad ni tycker. Fast tror man att man kan ha den så? Vänta, jag fick en idé. Alltså fy vad jobbigt det är. Man kan ju ha dem så liksom. Man kan ha dem en knäppt. 2 minuter, kom igen Lisa. Man kan ha dem en vikt upp liksom. Ett varv liksom, så det blir gulligt. Men jag är jätteglad över dessa. Och tack så hemskt mycket mamma för att se den här videon. Det lät skumt, men ja. Men det var den här snabba halvvideon från Ellos. Och de var skitbilliga. Så ja, men det var den här videon. Och vi säger tack för idag. Och hejdå!